Debattbilen. Yeah! Hej! Hej, hej! Välkommen! Hej! Har ni träffats? Nej, vi har inte träffats. Första gången nu egentligen. Hej, Albo heter jag. Vi tar en i taget. Jag är redo. Vi ska ju prata om vård idag. Och då undrar jag till först, vart går du när du är sjuk, Marco? Jag går ju till närmaste vårdcentral. Det är ju det närmaste vi har. Mm. Mm. Vart går du, Kimmo? No, jag brukar gå till vårdcentralen. Okej, nu senast var jag nog där på Mehiläinen. Och för att säga sanningen, jag var där på Hartmans primärvård. Och det där, jag väntade där i längre tid och sen orkade inte mer. Och sen får jag bara till Mehiläinen. Då kunde jag så se att det där primärvården fungerar i centrum av Helsingfors. Och egentligen det främsta vad vi borde göra för att lösa alla problem är att vi borde betala bättre lön för hälsovårdsläkare och garantera att vi har erfarna läkare och sjuksköterskor på primärvården. Jag gjorde ju ett förslag 2007 redan att om en läkare som utbildar sig i Finland i princip gratis, så tycker jag att man skulle kunna ge dem ett åtagande att ställa upp och vara 3-4 år i en vårdcentral innan de fortsätter till att starta en egen privat klinik. Det här med att Kimmo sa att läkarna har för dåligt betalt, det tycker jag låter väldigt märkligt egentligen. Att inte har de någon dåliga löner, tycker jag. Vill du... Här är just problemet. Du vill ha oerfaren läkare, sådana som har just blivit färdiga, som inte känner patienter, som har ingen erfarenhet att de ska undersöka. Och det här är det största felet i vårt system idag. Ja, men alla måste ju börja någonstans, och vårdcentralen är väl där man lär känna människor, är det inte så? Jag menar, du har en utbildning på en 6, 7, 8 år kanske inom läkarinstitutioner, så det tycker jag är märkligt att man inte kan börja inom en vårdcentral. Var ska man börja då? Ska man börja som en specialist då, eller? Nej, vi måste nog gå på de här nya sorterförändringarna som Sandfinnarna står för fortfarande. Jag tycker det är väldigt märkligt fortfarande att Samlingspartiet inte står för sina åsikter nu. Gör ni inte det, Kimmo? Nu, alltså, patienten är det viktigaste för oss. Och det där, nu vad jag säger baserar sig på våra undersökningar i riksdagen. Och vi har kunnat konstatera att, det där, att man har ett mycket omfattande uppbyggt system med mycket administrativa läkare. Så det är inte lösningen i det här fallet. Det här är vårt sista avsnitt som vi spelar in av Debattbilen. Och därför tänkte vi ha ett litet kalas. Debattbilen! Debattbilens ja-nej. Utökad vård för de papperslösa i Finland. Ja eller nej? Nej, därför att vi ska garantera att de människorna kan flytta till sitt eget hemland. Och vi är ju beredda att ge flygbiljett så att de kan få vård i sitt eget land. Det håller jag med om, absolut. Okej, så det spelar ingen roll om man röstar på Sandfinländarna eller Samlingspartiet. Ni tycker lika i den här frågan? I den här frågan. Mm. Och det är klart att om det är akuta tillfällen, då måste vi ju förstås hjälpa till. Men det ska inte vara så att man flyttar till olika städer i Europa och använder systemet som är uppbyggt för både europeer och finländare förstås. Tror du att, alltså att folk gör det här som med flit? Nej, absolut inte. Och det är vad jag säger, att man, akut måste man ju hjälpa människor förstås. Det är ju helt okej. No, alltså jag tycker alltså att om det är en ryska som är i Finland och vi som har gått ut, så jag tycker att det är hennes plikt att fara tillbaka till Sankt Petersburg och föra barnet där. Okej, om det händer mitt i allt att, det där, att du kan inte liksom mera fara tillbaka till Ryssland, så då är det klart att vi ska sköta om, då är det akut vård. Hörrni, tack så mycket för att ni kom med i debattbilen. Tack så mycket, tack så mycket själv. Och firade vårt sista avsnitt. Kommer vi loss här? Ja. Hej då! Hej då! Tack så mycket! Tack! Hej! Debattbilen. Yeah!